Så sitter jag dator och gör någon studier här på Radio Vel. 2, vad jag minns att säga. Och jag har ett offras rätt. Och det här är jag Karl. Så vi får prata synd vi han om barn och uppväxter och familje, arbetsliv. Och så ända vi att komma oss in i alla liv här ombord. Så jag kan här välkommen nu. Välkommen Giktus. Tack för det, tack för det. Vi tar oss in i rummet här kvar vi skulle börja, men jag hade att här är vi ska bara liksom presentera det kvar du var fötter och föräldrar och syskon och kanske också barn. Så vi står bara på sen. Ja. Fötter i Klaksvik och uppvuxen i Klaksvik. Jag heter Karl Johansson. Och föräldrarna var Torsten Johansson och Karolina född Mikkelsen i Kuno, pappan av Trollans. Och jag är så flytt till Klaksvik och är uppvuxen och född här. I Klaksvik, ja. Och så, pappan har med till... Jag minns så till tog så vi som bad. Ja, det är Kvar Klaksvik Akausen. Akausen. Kvar gick det mest målet. Det var bedingen och när jag Akausen fiskar glopon och försäljde annat så silverbaton. Ja. Det var det som fick batta om någon gång. Så får vi skola. Så var vi söndagsskola. Det var verkligen kameran nu som vi satt hörla när vi går där, men det tänker vi. Så barn och söndagsskola? Söndagsskola gick vi på test. Ja. Ja. För att minns du några särskilt från? Alltså vi ska ta ferien hem här norrifrån. Det är långt affär. Så vi fyllde ofta vid elden. Nu var vi jag tror så snabbt långt hem med Otni och Jan och Janus. Jag fyllde oss vid hem och de tar det alltid akkurat 4 och några meter. Därför skulle vi prova om vi skulle gå hem och hoppa från hil till hil. Vi testade men det var nog inte vatten i hilen. Men det blev alltid. Ja, det är inte problem. Alla vägen hem från hil till hil. Så tog vi asfalt med? Nej, det är inte för asfalt. Men söndagsskolan, ja, det hade vers 4, men det är inte värre än mer. Det minns du det vers 4. Minns du några lärarna som var det? Ja, på Ladol och Höjne, Anvaje. Ja. På Ladol och Jan Höj och jag kan Tröntorm. Det var sånt här för Böttesonter, mindre klasser, han minns jag. Ja, jag gör det. Jag spurte nämligen och Ja, jo, det var så jag hade minns att jag som du skulle att vi för klasser. Ja. Så syskon är det som jag är en syster. En syster? Ja, en gift i Snorra stad i Sandal. Hon heter Karen Johansson. Nej, Karen stad jag vet det. Ja. Hej Johansson, nej. Men giftes det vanar och det var inte mer att han har alltid där för lite till vanar. Och nu bor jag så igen. Okej. Och en äldre ligger du? Hon är 20 år äldre. 20 år äldre. Ungdomsår? Ja, snackar med dig om klassen. Nej, det får räkna med. Jag vet väl allt om. Det kan stå för det. Men jo, man får så i skolan att man var 20 år gammal. Och så checkar man här och så checkar man där. Du vill lätta inte, du ginkar inte bussen och såna. Jo, 17 år var bussen. Ja, så en blån blindkjöpjan som så eller golon alltid. Ja. Jo, men det var bara det där var ringväver. Eller ginkar eller cykla. Ja. Och vet du Kalmist? Ja, Kalmist och mätter och så jag var 24. Och man varspen och nästan testa jag var ljus. Jag var bara där stöbbevisst. Sjöborg och det. Så det var länge väver och jag kom. Jag vet inte om det är det, alltså husen alla hans. 4, nej. Det var det inte. Vad är det för skola?
Det tema, ja, nej, jag hade inte varit för Åh, nej. ja. Det som bara så försöjning till alla så färden. Jag kände du blev stäcka av porsen och så. Det var onkan stäcka av porsen. Så är det bättre det. Ja, det är också nu just. Nej. Det är bort så nära oss, det är som. Det blev så här. Ja. Vi hade ju stålarna som var så de efter i någon film. Ja, 105, ja, talentan, ja. Det slapp från affären så länge. Ja, nämligen. Ja, det var just det samma. Jag hade inte skulle fara så länge där, så det. Hade vi varit här, säga det. Det skulle vara. Minns du några särskilt till skolan, lärare och... Jo, jag minns onkrar lärare, ja. Den gamla läraren, det var också på ett höjgård. Och ja, här lärde man rockna, eller så man inte kom i öken liv, då man var så för maskinskolan. Det var det mest rockning, så det var bättre. Jo, minns Aldal och så. Eller Leivskär för exempel, ja. Och sträng. Ja, hon var sträng, ja. Men hon var rättvis. Ja, man kunde rockna vid folk i höttu som man inte... Ja. Och tjockbok och sända. Ja, det liklar och allt möjligt. Det kom jag vart då. Jo, det var nog spännande. Det var spännande kontent. Ja, det var... Spännande kontent i skolan. Nej, det var inte. Man kom morslar. Ja, man kunde lura en löjligt. Det så, nej, det var inte. Så ja, så skolagångt. Kan du tycka om det eller så gäng skolan? Nej, det var inte. Nej, det var så mycket alltid. Var runt i skolan. Hur långt gick du i skolan? Jag gick 6 år och så gick jag lite till 8, men så var det halvskolan där vi. Var hemma där? Vi hann. Hur långt gick du i skolan? Det var 5 månader. Så jag slapp att välja mellan enten att gå 8 liten eller halvskolan. Och fast med kona Marius och han var väl fyra. Marius Hansen så var stjort av skolan. Ja. Kona så måste. Han är fast med. Ja. Och han var lärare här. Han var lärare och stjort ja. Och vad så var jag det gick i skolan eller kvad det arbetslivet? När först du ut i arbetslivet? Ja, det var helt unker alltså. Jag hade först för om man bättre i arbete, det var 2 år gammal. 2 år för 10 man alltså. 11 blev ganska. Hur spelar det till då när några familjen kände för arbete? Ja, pappa var chefstenbrar ta. Eller så arbetade varspen 17 som tog med. Och vad de där heller? Jag var inte galla. Ja. För en sån 2 kronor trusten tog man eller så när det var inte galla. Alltid halta var lojal. Så arbetade man här en 3 år alltid fast. Så man går sommarfärd, tror jag. Så får man ha kausen arbete. Vad gör du mest i arbetet? Jag vet inte, ne? Ja. Det var maling och så, patent och så. Mala en borra skipen och så. Var det fler runt som var där eller? Ja, det var nekvar, ja. Det är också som du i det sån ung arbete. Ja, kunde man ja, som Hans tog sig där, ja. Det var mest det som drog sig norrifrån. Allt och Martin Kjellsen. Hur är bäst vad säger Hans Nilsson. Ja, men så tog man så var det Sareptan det är det viktigaste i de höjden här där man snackar med det nästan. Ja. För Sareptan där var grad 11 år alltid. Först var 25 alltid. Ja, jag var där, ja. Du var vi i röst. Ja, jag var. Vart du först lögnas igen? Ja, först. Och det här samma sån du väckna och så var ju här tackar jag så för frälsarna. Ja. Och ta som ett lära gammal. Det är viktigt ting. Och det bor. Ja, det bor i alla vägen. Så att man är inte bor. Det är något helt annat. Det kan komma till 17 efter. Ja, så i skolan, ja, så i Haskola så var vi i Norralten i en 2 turer. I Finland till Grönland. Och ja, så var det lärare. Smiden, jag lärde så maskinskola. Och lever i
88. Da får vi ut av cykla. Sitter nog snägg här på Grönland, att och fram. Vi sitter för KGA efter Rajen där uppe. Lilla Aalborg och att och fram. Så det är nägg förandringar tror jag. Tant ut av världen, 88. Nej, jag 88 år till det och det var ett. Vi lämna och till nägg halt öjliga nägg varandra. Det var inte Joel som just det var ett. Men det är nägg. Kanske en part där. En stor part vill jag säga. Så ja, du får chips i då. Ja. Och hur gick det när vi är i skolan? Ja, jag gick maskinskolan. Ja. Och ja, och kvar var det? Kvar. Ja, i Havn och Klaxvik. Du finns ju maskiner på bordet. Ja. Sitter så ut. Ja, vi är såna Copenhagen för i 2 år. Vad minns du till människorna till jag säger kvarskilt det ta så. Ja, vi sitter på Grönland för det mesta. Och du sitter på Grönland, ja. Onklaturen nere. Vi sitter vid bananen och så har frukt och sådana nere i Sydamerika så då Mittelamerika just. Du snackar om brödingar och här. Alltså kvärt komst du i samband vid Lodis och i Havnen här i Grönland och ja, det var mest stora bojen. Ja. Vi sitter till. Gott upp och med nocka nu för detta gott upp men nock och sesimiot och så upplevde du då att ha och få oss till Nordlömes. Nej, alltså det viskar negroar alltså. Så fast kan alla fått latlastan så. Nu har vi väl åkt i bojen och man ser inte några gånger. Allt är små i färgen och så anker med vi kommer på bojen. Det var så jämna alltså. Det var akkurat det var det mest man skulle ha köpa för ju så och jag kommer väl folk ombord och det var mest frågan och så helt. Så det var. Vad var det för mest? Det är mest som man alltså du fick köpt lov att köpa när gott om du är mest. Alltså du som rusräcka. Rusräcka, samma rusräcka. Och kvar kom mest ifrån alltså kus. Att det fick man eller det blev skaffat från kommunen där Rockneberg. Alltså vi där var så fick vi dem bara alltså men det behövde man inte ta ut som man men och det så för Elmarska till. ja. Det var ju alltså något som skamtna går så. Skamtna går så allt det var minst inte skulle snacka om men det var verkligen eftertraktat kvar fan då man sa nej. Det var lagner kom. Och var och så tejpa och för det andra så att jag vet inte tottlar så igen. Eller ja. Hur så var ombord så att jag silt ut och såna hur så var vi några som möter antakt eller några som ombord. Omkastan är med jag är. Nej. Och snätet som jag vill gjort för alltså nu är det inte något talande med över så men vi inte komma Filippinerna där så var vi alltså ta sig till vi Kai Larsen kom på Filippinerna ombord och så man tänkte inte gå ut man satt där och hade ett film och så säger de Filippinerna är det en kristen med alltså vi med alltså jag inte sagt av han men han säger de med så det är också ett arbete just här i. Så kommer då att prata han var en kristen. Okej. Ja. Han tryckvand alltså. Personligt tryckvand. Ja. Men ellers är det inte väl kunna. Så tror jag finnas alltså. Det finns ja. Ja. Så här. Så ja, och cykla. Men på ett annat tidspunkt så finns det några damer just nu. Ja. Det var ju själva familjen. Jag har själva familjen, jag har en kone. Hon heter Katrin. Och en dotter som heter Karolina.
Hva kommer kona fra? Han kommer Klaksvik. Ja, vi får ikke lengt om bøger. Ikke lengt om bøger. Helt å finne på bøger, nei? Ja, nemlig, ja. Ja. Hvor slett er hun, hvis du lykkes som? Hun døtte Michalenus og Alme Pedersen. Og døtter hun også større enn det? Hun 31 år. Og er du barnabøtten også? Nei, det er ikke. Så siglingsløyv og arbeidsløyv nokker jeg har hørt at du hører vi til omkring det tragiske hendinger i samband med sjøløyv. Ja, Hvordan honker det sammen og hvordan er du kommet ut i det? nei, det som tar ikke på her, det er vi tar Estonia-sak. Ja. Vi sitter vi en var lojal märsk, det var en batisha Koi Larsson, att märsk är test ju. Och vi sitter från Helsinki till Hamburg via Rönne vid kvart och sådana här. Köpenhamn och Aalborg och sådana, men mest Helsinki och till till Hamburg. Och så en av natten nu blir vi på rör ut. Att skiparen ringde vi fann några löjt efter den här färken som skulle vara sortsen här, löjen som vi var. Och jag får sån i maskinen och fisk och fick skulle dreja och så allt upp och illa och så. Så får det bara blunda hitcha att det var för att han sa det var något helt gal. Det var 100 år sedan räddningsbåt så var blåser upp. Så nu var det så att vi skulle hitcha ner i kvar båt så vi kom förbo i ja. Och när folk var bara lobbna ut i räddningsfesten och så när låg bara och flöt där. Men vi skulle bara prova om när jag var lojv och här var det som beit mer ordentlig da. Ta skärm i hjärtat det vi fick besked om att det så folk ombord en räddningsbåt så skulle vi dra ner där och ner och det var en familj med och båten och kona. Vi får så ner i båten så hitcha men det var för dig alltså det var dig det vi kom här till. Man sa gott att med över nej. Rönte helt i båten om vatt så kallt. Öliga kallt. Men det var ja, det gick kallt kan man gott säga. Helt man så båten om. Ja, alltså ja. Sen tror jag att man sa att han är runt helt om och då har fått la check vid båten. Så det har alltid varit i stället kom upp att ta mig själv att det här är ett förfärligt alltså vi är ganska trött om något för sjöarna. Hur folk var färden och men det var snygga göra det alltså. Så ta det missionshoren kommer och jag kan man har ju chans till att färra bort. Och bara glädjebås där Arna blev för sent. Men som allt annat så fann jag där bort för vi skulle vi är och ja det blev inte det jag kan tänka på ja där norrön eller där så då låg så upp och såna men det blev en gång till när jag tog ju så var jag så kom det skäja bara en båt det var man kvalt lejer när frutja kvalt jag skulle penna lilla kolvanspumpar som jag skulle sätta på jag tänkte att det var för en lär på hus ska för göra det jag får sända den i minns så små rätter jag var inte lunch alene så men strutte mig så upp att kochna eller så till Manamorg. Det var lärare. Det var lärare. Så får vi till doktorn och ja, det kunde inte vara något brott, det var hopplöst. Man kunde inte jag gängande in här och brott rytchen och sådana här. Det tror jag nog inte på.
Jag luggar mig inte, jag ser det för i hem så för i röntgen i Klaksvik och jag var en dansk lakten som var där. Han hukte jag bojlöten och sa att det heter inte mig vid böjna vägen, det heter halkgal. Stittet tror jag sett meter. Alltså, det rycker de här. Stora och samman. Så checkade jag. Så tänkte så var allt det missionerar och det var lejet vid tågen alltså. Jag skulle göra med män som man säger det var. Men så var det inte så. Inga tågen, check tågen 6 och 4, nej 8 och 4. Ja. 2008 kom ju väl alltid Klaksvik. Ja. Ja, då ja det. Och vet. Jag får så. Ja, det var dottern som en kvalt ut så jag som bara där så säger nu först de bara där. Snackar vi väl. Så nej, här är gänga män chetracht men skitten och tvitten och det var inte något för mig. Nej, hon blev så vi så förde de var. Konan hon är just nu. Snacka om det lunch. Vi var ombord där en kom och så där. Vi sa inte att det var något för mig. Det var trångt och lojt. Men det var inte så kom ju ombord där och så kom och snacka med Ola, kom och snacka med Herman. Han skulle häfta och upp på mig och det får något läge, jag kan gott häfta det. Så var han aldrig helt risk. Så blev det bara så späcklig och så inte nu att jag kom ombord här men och Herman har alltid avsnitt att det var bruk för mer avsnitt om inte orskar sån här gå. Man kan alltid starta upp och stoppa och så. Så jag ser jag det att hit så. Och ett som jag har lagt säga att mest till så blev det så här en person hur bort. Du ska alltid är. Ja, så har jag sett min intention som man säger. Det var tisdag tänk här bort och Jan var ute på mässan där vaska så spurte jag om det lätt och ja. Så visste du vad det här var. Ja. Det är så väl rätt som jag kunde ha gjort, ja. Sett min i reservadailer och förkärde så. Ja. Så då var väl gjort det så när du på det om väl ombord. Det är det som det var ut. Att du är så kartotek, och inte vet hur näka är du kan snacka fungerar och det kan säga. Nej, det är en det är en uppgåva. Men det var så lutigt att möta dem och vi tar men det hände turen här vi sån chunk då. Ja. Jag har haft en vittnesbörd med ombord. Ja. Är det eller så är det talar nu. Och det är gott. Ja. Jag trodde att det var i Hetland och Örskenöjden så var Svenning och som vi snedbaden. Ja. Kan minns du från minns du jag säger från turen? Ja, det kan man minnas, ja. Det är nästan. Har du gått ombord eller? Nej, slett inte. Inte så mer på det. Nej, inte på nej. Kan helt om att det kommer fast i vår. Ja, det är alltså det är ordentligt gott det är en ornament alltså så det var ombord i Hetland och så men inte på samma mat. Det är också det kallar kaffemaker och det dammar de öl väl gänga till och så. Det är allt. Jag dammar det ellers det är lov ja att vara vi ju väl. Ja, det är väl. Men det är synd tungt där alltså att man inte så väl föds så att för vi baten och så för till att du är det är sånt. Och du följer att här är nu det är ju den uppgåva som som vi kan som maktar ja. Nej. I Hetland här var de det möte ju tej bjöd ut och så väl var ju ute för sig sen så. Inte så nägg med var då. Det fick kaffe och så. Det kom bort till jag gjorde.
Ikke det på samme måte som etter. Vakterna de bor här tar ju hinner sova där. Det är ofta något som Ja, jeg pleier å være. jag är chef om det. Ja. Nattavakt og sånn. Så det är ju inte så inte. Ikke det galant og så. Det kan han så. Ja. Det är sånn som man kan tenke seg det. Sånn smating. Och för att helst om tjänsterna är det här en tjänst som gör mon i Grönland egentligen? Så ett minarmätning är öjlig mon, alltså inte öjliga mon tror jag. Det verkar som att det kommer bara mer i allt, som vi kallar det hemma. Det vill jag säga. Vad kommer på vändelse och ja, och vara utrunnen, alltså. Det kommer bara vara bara och bli en för flöja arns och igen. Och sen där vi hinner ju väl och såna. så det efter och armar. Armar, ja. Kände att det som man blev rescykla i samma ställe. Så är det så. Men det färas nej alltså. Att det har plats det gör det. Men det är inte som går upp i heilighet. Att man kommer vi glädjer oss här det tvärsmöte. Nej. Ja. Framtiden att juvel 2. Jag vet att det är bruk för några år framåt. Ja, nekvar framtid. Ja. Det är det. Ja, jag vet inte att ta vi komma att det är glädje för det. Ja. Så känner bara att man lägger Känner bara, ja. Alltså, akkurat har det varit kläder vår såna då. De små plåsen, inte det här som handel där är det såna. Men det är ju det gott. Gevan för dig och nås. Men det är inte vi gör. Men det är ju det är inte det som hindrar dem att komma bort. Alltså, det är inte det som har drivit dem bort. Det är lugnt att komma bort nu som du är. Överfyrt. Och så hålls han till det så är det verande ganska tog. Ja, det är rockning bra vi alltså det gånger igen. Jag vet inte kvartar men nu är vi i andra kvartar. Jo. Sticker ju långt. Ja. Jag sport hina rösten, kan du sätta fräckar? Så för en gallerite nu har vi samma vi tar fisk. Jo, jag visste att det var en borg arbete och det var här och det att vart. Det hade så väckt det tar så för en gång kom att det är fullt den kassa. Eller fem rör i huset. Eller så. Men du bor där? Nej, alltså där är bara öliga. Bara 24. Nej, allt det. Det är en vinning i kvar fall. Jag hoppas det var flöjde och ofta är det där norr. Jag hade vill det bli några dagar där norr. Vi ska inte förlåja och så här. Ja. Ja, då man faller chips så faller man som man och så kommer det vi de antalet att det var cyklar antal där. Så man Tullen på mig. ja, det kommer inte så snart och helt att det var inte allt som passade mig i kvar fall då så vi eller så får man ut löv och det kan oj och möjligt då skolagången han var så som så att han hade maskinskolan man check på mail från bar till bar nästan. Det så svart ut där så var livor att det slog mot att jag skulle färas där att det var livor så nu får ut att cykla. Och du får inte ut att cykla så säger mamma du får inte ut att cykla och får ta konfolk. Det var galnt. Så
vet att det är sikkert något till. Ja. Och då fann jag konna som är som var tryggvande. Och då visste jag att innast inne till arbete i alla tøyene i meg selv at det var ikke rett som liv som ført. Och så kom, ja. Så fann jag Katrin som så utgifte så i Fors. Och fick mig så att det rätt alloj. Det är tacksam för, det må jag säga. Ellers är det väl för att cykla. Det är inställningen som vi har i åren. Det är slett inte. Det är det. Så här fann de en kon som... Ja, Karin fann mig en kon som makta halda kyla. Ja, nämligen. Eller att man fick. Inte lagt det andra. Inte flaskan eller henne. Ja. Och det blev så. Det var alltså henne, ja. Och det är jag glad för. Och då höll du aldrig rätt. Ja, jag följde aldrig rätt. Det är helt säkert. Det är så god förbarmelse som fortsätter till lögnen som är framåt. Det är väl helt ut av läge. Det är ju kött att det stoppar jag så jobb. Vant. Och utcykling och så. Det är det, ja. Och så gas och dricka. Ja. Men Herren han glömt mig en gång. Jag glömde han. Jag tänkte nu som det som du säger, Jörko, att vi det borde väl sån. Här var det helt ute i. Men det är helt inte. Själv. Inte för att han så inte det kan jag göra. Jag är helt med att vara glad loj. Alltid. Det kan du bara. Ja, det kan du bara ordentligt. Kvartkvalt och weekend och allt. Det kan du få in så släga. Mormen i arbetet. Men det må jag tacka Conny och herran och för att han låt mig att det. Så det är att frälster är vi frälster. Det är säker på. Det är något som är vajt. Och som man kan kvilla tryggt i. Så att man är längt väck. Det har vet. Det man själv. Det är här att lugga. Ja, det är det här. Alla tøyene. Det är folk lite bia för jag en alla tøyene. Det man gick nog snabbt testat så blev man knappt leva vecka. Så gick man upp i gravsalen och tvåla här uppe. Det är det. Jag hade en gå. Ja, han är gå. Så jag tar det för sig. Det är gott att ha frälst. Nettopp. Jag har säkert. Så det kommer först nya lönen där som du var tacka. Konan chatta för hon fick på rättsköld och dödsrätt och fick på Joel. Ja, det var musik, ja. Hon är öjligen och i härt. Hon var vi en tur. Ja, ja, var vi det var gästan för. Ja. 2 månader så. Det var vi ja. Det var det väl. Ja, de då väl, ja. Så bara för komma men ja, det är inte väldigt så. Jag provar nämta mig. Det är grejt. Ja, men det är försiktigt. Ja, då check. Ja, nej. Jo, värst. Ja. Det är nämligen det. Nu ska det såna går norrön. Dottern bor nere nu för då innan. Sjukvärsk nere i Svämborg. Så ja, det var spännande. Jo, hon har hon, men jag alltid hon ska färdla Svenninge först, eller vi kunde ta en sån förstanda stora. Man för att lägga ur med av hända vi. Längta färd. Jag tror det, men jag ska bata så. Det är nog straff. Ja, faktiskt så. Inte så väl det föds, som man säger. Och vi ska ofta som bygghusen är alltid får upp i bygg. Ja, upp i bygg. Ja, trappor. Trappor och räkta gänka. Jag syns inte knorslet och väg. Det är som det var för söndagsskolan. Det är inte några hiler.
Det renner allt ont då. Som säger vet du, över ringöver det. Det är några fel. Nej. Det är säkert också bullat att ta ut där. Ja, det är det. Det är det. Ja, det finns det. Så ja. Kvärt hur du näka. Jag skriver att han för öllon. Jag skriver imis till ändan. Är det näka som du håller sig att rätt eller är det näka som du kommer tankar om som Jag vet inte. Du ska loja mig att då. Ja, det är inte. Jag måste bara vid. Det som är idén som vi säger vi är sån här vi ska prata om det är att det ska lösa turen, händan turen vi ju väl. Och så hej just bara en förställning och en förhemande för att hej kunde finns ju att prata vi personerna som var ju ombord för det som fast ska få och då inte intryck av hellre än bara söka där och få bofarten så det ger och kvar i hästen och på hästen. Ja, nämligen. Så tror jag att ta en offer som jag var allt lika så till att ja, nej. lika som få vita kvar är det som personer och kvar föräldrar och familjen och ja, nämligen. kanske man från så hade vi fått prat. Jag för alltså jag tror så för att du sitter upp. Ja, själv tack. Och inte där allt det bästa framtiden väl hösten i familjen. Lägga mat. Det är säkert något jag tror. Ja, lägga mat.